Som till exempel denna maltes som nyligen emigrerat från värme till kyla. Hur är det att lämna varma Malta och bo i Arvidsjaur? Ja, different. Totally different. Love, shine a light in every corner of the world. Let the love light carry, let love light carry. I like you, do you like me? Ja, och när juryn nu visar upp en mer generös sida så